Han var tidigare FN-anställd fredsmäklare som numera hörs som kommentator i radion. Välkommen Pekka Korström. Per-Erik, det skulle jag inte riktigt säga, för det kändes som... Nej, gör det, bara min fru som använder det, och då är det kris. Då är det kris. Så Pekka, varmt välkommen till våran studio. Ja, tack. Det är bara att njuta. Ja, det är att njuta. Mår du bra? Fantastiskt bra. Fantastiskt bra. Mm. I alla avseenden. Vad härligt. Konstigt nog, men jag ska berätta varför. Nu ska jag berätta varför. Vad jättebra. Du har 30 års erfarenhet utav fredsarbete för FN. Och varit ute på uppdrag över precis hela världen. Och du har väldigt stor kunskap om olika världshändelser. Och givetvis så har du ju en hel del tankar kring det. Du har också varit internationell konflikthanterare i väpnade konflikter. Och träffat väldigt många länder i kris. Och vi ska ju, som vi har lovat här, så är det ju inte någon pessimism vi ska prata om. Men hur det än är så har ju Sverige ett läge som vi aldrig har varit i tidigare. Och du har stor erfarenhet av det från världen över egentligen. Och hur tror du att vi går stärkta ur det här? Och på vilket sätt kan vi människor komma tillbaka efter det här som ändå är en kris som Sverige har just nu? Mm, det är en kris, och vi kommer att gå stärkta ur den här. Vi kommer att lära oss väldigt mycket. Det är så att vi människor har alltså en överlevnadsmekanism. Vi är lite grann av överlevnadskonstnärer med olika verktyg som vi kan anpassa till det vi upplever och dra slutsatser och gå vidare. Mm. Och jag tänker just på så här tuffa alltså konflikter, kris och konflikter i olika kulturer som jag upplevt. Där kan man se, om jag tar ett exempel ifrån Georgien under inbördeskriget när jag var där, hur man bombade då civila bostadsområden som man inte får naturligtvis. Och ur den här alltså dammet och askan så plötsligt får man höra att ett elverk igång. Mm. En glödlampa börjar blinka lite grann och människorna kommer ut, ruska dammet av sig, och kommersen kommer igång. De har den här överlevnadsfunktionen i sig. Inbyggt i oss. Inbyggt, och det är det vi har, och därför kommer vi kunna gå vidare. Mm. Det vi har råkat ut för här nu, det är att vi har ändrat vårt sätt att vara, och det blir ganska stressigt. Det är stress. Och det är en stress vi samlat på, så kan inte röra oss som vi vill, kan inte hälsa på folk och så vidare. Och det kan bli en ekonomisk stress, och det samlar vi på oss. Men det är samma sak där. Vi har alltså en försvarsmekanism i oss som vi har haft i alla tider, ett arv som vi har, som skyddar oss från stress. Så stress många gånger uppfattas som negativt, men det är positivt. Mm. Vi får alltså hjärtat kanske slå lite snabbare, vi får en bättre syn, musklerna spänns, och vi intar ett försvarsläge, och det för oss vidare, det för oss ut det här. Det utvecklar oss som människor, tänker du? Ja, absolut. Ja. Om man drar slutsats av den här alltså minskade freedom of movement, som är väldigt, väldigt viktigt. Det är ju mänsklig rättighet som vi har. Och jag skulle jag trycka på det att vi tänker på att det är tålamod, lite ansvar, och likadant att vi går utanför den här boxen, framförallt den egoboxen tillsammans. Då kommer vi gå stärkta ur det här. Mm. Och därför ska vi se det positivt. Vi har förutsättningarna. Det låter fantastiskt bra i mina öron, och tror jag en trygghet och skönt för våra tittare här också att höra att du ser på. Du har varit med om många sådana konflikter runt om i världen och kriser, och kan se att man reser sig igen på något som fågel Fenix på något vis. Du, en annan sak som vi pratade om förra veckan, du och jag, när vi hade telefonsamtal inför dagen, så pratade vi lite grann om restriktionerna i länderna runt omkring Sverige. Det har ju funnits en kritik kring att det är för lite restriktioner och det är för... Ja, så. Vad tycker du om det kring våra restriktioner här? Hur ser du på dem? Jag tycker att det är ganska lagom. Vi är ju det här lagomlandet. Mm. Det är, ordet bör är väldigt viktigt. Det är någonting som vi har kvar alltså från den här folkhemsidyllen som vi hade. Så har vi haft väldigt goda decennier, högkonjunktur. Vi har haft lite gräddfil och levt väldigt gott. Mm. Och därför tror jag det är bra att vi har den här mjuka ledarskapet för det här och inte tar i. Jag frågade mig ungefär, jag var i Finland för inte så länge sedan. Och det visade sig att Helsingfors och Nylands län var helt avstängda. Det var restriktioner, de var avstängda. Man hade ett 30-tal vägspärrar eller checkpoints. Och där står militärer alltså och säger stopp, nej, åk tillbaka. Jag skulle vilja se
svenska folket, främst stockholmarna, i samma situation. Att där står militärer och säger, gå tillbaka. Det ligger inte i svenska folksjälen. Det skulle skapa mera konflikter än lösningar. Därför tror jag att det är bra att vi har den här lite mer försiktiga approachen till det här. Jag tror att när resultatet, när vi ser slutsatserna, så tror jag att man kommer att se internationellt att det var ganska smart. Mm. Även om man har sagt att vi har varit lite väl flummiga. Mm. Ja, det börjar landa någonstans. Det känner jag mer när jag tittar på nyheten också. Sverige är nog rätt ute i detta. Och det känns ju väldigt betryggande och skönt som medborgare i det här samhället. Och landet också. Och vi ser ju att internationella experter, verkligen alltså konflikthanterade med flera, tycker att det här är rätt det Sverige gör. Mm. Så att det har svängt, opinionen har svängt. Sen tycker ju Trump naturligtvis att om vi skulle ha haft den svenska modellen, och det har han inte klarat av, då säger vi att jag får 2 miljoner döda amerikaner. Jo, så kan man ju säga om man inte riktigt förstår ledarskap och så vidare. Och kineserna tycker att vi har saboterat allting. Ja, det är klart, med dåligt samvete och så vidare. Mm. Och en diktatur. Men tack och lov så är ju Sverige en demokrati. Mm. Med att vi litar på våra myndigheter, de flesta svenskar gör det. Och vi är plikttrogna och lojala och vi gör det som vi ska. Ja, det är vi i en sån här situation. Ja. Den här situationen tycker jag inte att vi är omedvetna eller naiva som vi kanske är i andra sammanhang. Här vi är realister. Och det är just det att vi har den här förmågan att hantera det här. Genom att vi har de här skyddsmekanismerna. Du Magnus, utifrån det som Pekka säger här, det är de här positiva effekterna som vi är väldigt inne på det förut också, som man kan se. Liksom. Och om man tittar på den miljön som vi har runt oss här, den här sommaren så ska vi hålla oss hemma. Och norra Bohuslän i sommar, det är ju fantastiskt vilken tid på året det än är. Men hur tror du liksom att sommaren kommer bli här nu när vi ska hålla oss inom Sveriges gränser? Och västkusten levererar ju alltid på somrarna. Jag är övertygad om att sommaren kommer bli bra här. Vi kommer att vara mer hemma, vi kommer att röra oss. Och vi bor ju på en av de bästa ställena i världen, skulle jag vilja säga, sommartid. Så att jag är övertygad om att de företagen vi har som är väldigt beroende av sommaren kommer få en bra skjuts, det tror jag. Sen behöver vi givetvis ha lite öppna gränser mot Norge. Det får vi ha. De kommer nog öppna upp dem också. Det här kommer att lösa sig, det är jag helt övertygad om. Utan det gäller bara att hantera det smart, så kommer det här vi gå stärkta och vi kommer att ha kvar många fina företag även efter den här krisen. Ja, det tror jag också. Jag håller med dig där. Mm. Jag hörde idag här exempelvis att husvagnsförsäljningen hade ökat med 46%. Mm. Vi ska stanna hemma. Och ja, men vi sitter ju här. Varför kan vi inte sitta här i sommar? Mm. Vi sitter ju inte annars i knä på varandra. Vi kommer inte göra det igen. Tvätta änden och hålla avstånd. Ja. Och gå ut och se till att företagarna överlever. Ja. Det ska vi göra. Hemma. Det är ett bra budskap framåt. Till dig som tittar där hemma så ska vi vara hemma i sommar. Vi ska bidra till det lokala näringslivet och stötta och gynna det som finns i vår närmiljö helt klart. Du Olle, nu är ordet ditt igen här. Hur ser det ut nu? Har vi någon fråga som kommit in till Pekka här tror jag? Ja, men det fortsätter bomba in och vår kära programledare har fått lite beröm här i kommentarsfältet. Så trevligt. Så att, det är roligt. Ja. Det har kommit en fråga till Pekka. Corona är ju fruktansvärt. Men vad är det bästa med corona? Och det var en väldigt positiv och bra fråga tycker jag. Det var positivt, ja. Det bästa med corona, ja, det är väl just som jag försökte säga är att vi har den som förmåga att anpassa oss till situationen. Och följer vi de enkla reglerna, avstånd, tvätta händerna så att säga, och se till att vi inte sprider smitta, så kommer vi alltså kunna ta oss igenom det. Och då kommer vi ha lärt oss någonting och vi kommer få ett helt annat krismedvetande som vi inte har nu, om jag vill provocera lite så här. Så kommer vi att få ett helt annat krismedvetande. Och vårt garnityn och ledarskap kommer att se till att vi kommer ha kanske beredskapslager med mera. Så att vi kan starta nästa kris på ett betydligt snabbare och bättre sätt. Det får bli slutordet härifrån. Från studion, soffan eller fåtöljerna på bryggan här. Tack så jättemycket Pekka och Magnus för att ni har varit en del utav den här världspremiären här i Evert Sjöbod i Grebbestad. Tackar.